Under rubriken könsstympning av barn krävde Annie Johansson, numera Löv, att lagen om könsstympning skulle utvidgas till att förbjuda också omskärelse av omyndiga pojkar. Självfallet bör kulturella och religiösa sedvänjor bemötas med respekt, men det finns gränser för vad ett modernt samhälle kan acceptera. Så skrev Löv i motionen från september 2007. Men när Centerpartiets stämma i helgen beslutade just att verka för ett förbud mot icke-medicinskt motiverad omskärelse av pojkar, deklarerade Löv att partiledningen tänker ignorera stämmans krav. Ja, det här var ju inte ett beslut som partistyrelsen eller partiledningen ville se. Under mina 8 år som partiledare så har vi haft en enig partistyrelse som inför varje stämma har yrkat avslag på såna här motioner. Centerledaren vill idag inte bli intervjuad om varför hon övergett sin tidigare uppfattning. Men säger i ett skriftligt meddelande att hon ändrade åsikt något år efter att hon skrev motionen. Ja, Ulf, vad har fått Annie Lööf att ändra sig? Ja, det vet vi inte riktigt, men kanske hänger det ihop med hennes politiska karriär och att plocka bort kanter, slipa bort kanter när man klättrar uppåt. För det här är en känslig och svår fråga. Hittills är det bara Sverigedemokraterna och Vänsterpartiet som driver ett förbud. Och Annie Lööf hade helst velat slippa den här konflikten helt, men hon lyckades inte avstyra. Men har hon inte koll på medlemmarnas vilja? Nej, uppenbarligen inte. Både hon och partiledningen blev chockade över hur stämman röstade i den här frågan. Och det var ju 2/3 majoritet för förbudslinjen. Jag var där och lyssnade på hela debatten och jag måste säga att partiledningen hanterade det här oskickligt. Det var många som argumenterade starkt med barnperspektivet för ett förbud. Och gruppledaren Anders W. Jonsson gick upp i talarstolen och avfärdade det ganska kategoriskt. Och det tror jag bidrog till att det blev ett sånt här utfall. Hur tror du att det här kan påverka på sikt? Det kan leda till att fler konflikter kommer upp till ytan. Hittills den senaste tiden har vi fått bilden av att Annie Lööf styr det Centerpartiet helt friktionsfritt. Men nu såg vi den här skrällen i den här frågan. Och det var också flera andra frågor på partistämman där partiledningen hade svårt att få igenom sin vilja. Det var 2 frågor där det var helt jämnt utfall och man fick gå till lott för att kunna komma till beslut. Och det ger ju inte en bra bild av hur Centerpartiet formar sin politik.